Christian, att komma fram till vad man vill ha. Det handlar om ert arbete på Spri när ni jobbat tätt ihop med beställarna och försöka säkerställa att ni levererar det som faktiskt då beställaren vill ha. Ibland kanske det är så att beställaren inte riktigt vet vad den vill ha, eller så det, ni är involverade i den processen. Du är som sagt UX-designer vid Spri AB och har gjort en del föreläsningar inom det här området tidigare. Välkommen och varsågod. Tackar. Hur delar jag skärm? Jag verkar inte kunna klicka det just nu. Du är co-host så det borde fungera. Ja, nu dök det. Så, jag har tyvärr ingen PowerPoint-presentation, så jag vet inte om ni inte kommer kunna se mig samtidigt. Det kanske gick ändå. Ja, det funkar bra. Ja, kanon. Ja, som sagt, Christian Persson heter jag. Jag jobbar på företaget Spree, som eventuellt några av er har stött på tidigare. Jag ska snacka lite om den här ganska breda frågeställningen, skulle jag vilja säga. Speciellt nu när jag tänkt på den och jobbat med den ett tag, men att komma fram till vad man vill ha. Jag har jobbat på Spree sedan 2018, och jag är som sagt en UX-designer och interaktionsdesigner, och jag är utbildad interaktionsdesigner på Stockholms universitet. Vilka är då Spree, för de som inte har stött på oss tidigare? Vi brukar beskriva oss som en kreativ IT-byrå eller vi gör väldigt mycket skräddarsydda interaktiva upplevelser i form av spel och, eller liksom upplevelser med geststyrning eller så här, nya häftiga interaktiva enheter såsom VR och AR och annat sånt. Men vi gör även vanliga system inom citationstecken som webbsidor och applikationer och annat. Men temat idag då, att komma fram till vad man vill ha. Jag har lagt upp det som i en typ av timeline som jag inte tycker att ni ska tänka som att det alltid börjar längst från vänster och att det alltid går igenom de här olika stegen. Utan att jag kommer komma in lite på att väldigt mycket av vad man tar sig igenom är beroende på de förutsättningar man har och vart man börjar någonstans. Men som utgångspunkt, där kommer jag prata lite om ja men, vart det börjar liksom, den här systemresan någonstans. Är det från bara att någon har en idé eller är det att man har en yta som man måste fylla med någonting och hur man tar sig framåt därefter. Sen kommer jag prata lite om de förutsättningar och begränsningar som man kanske stöter på eller har. Där de självklara är ju såklart tid och budget. Men även vad det finns för andra typer av begränsningar som kan påverka och forma det systemet man vill utveckla och ta fram. Sen kommer jag prata lite om de verktyg och redskap som vi på Spree brukar använda oss av för att kanske definiera och ja men pinpointa exakt vad det är för system eller sak man ska forma och ta fram. Men även vad för andra redskap som vi tycker kan vara bra att använda sig av, även om man inte liksom gör det direkt med oss som leverantör. Sen kommer jag gå in lite mer på vad vi tycker är bra att finns med i själva beställningen, och där kommer det vara lite om offerten och kravspes och en term som heter scope. Och den termen har ni nog hört förut i olika former, men jag kommer berätta lite om vad jag tänker att det är kopplat till systemutveckling. Sen kommer jag prata lite om tillägg som ofta blir en liten, eller det kan bara bli en liten bov inom systemutveckling har vi märkt.
Och speciellt om krav och scopet inte är tillräckligt bra definierat. Så jag kommer prata lite om det viktiga, eller hur man ska hantera tillägg så att det inte skapar eventuella problem eller liksom, både med tid och budget och liksom, så att slutprodukten blir det man faktiskt vill ha. Och slutgiltigen kommer jag prata lite om support, service och överlämning. Och den biten är också väldigt beroende på vad det är för system man vill utveckla. Men jag kommer prata lite om de erfarenheter som vi på Spree har och hur vi brukar se på eller jobba med just överlämningsbiten av system. Så. Och som sagt, när man börjar utveckla ett system eller vad det nu är, det kanske är bara en installation som inte har något digitalt överhuvudtaget, så börjar man ju alltid från någon typ av utgångspunkt. Det kan ju som sagt vara att man har en tom yta som man ska fylla med någonting och kanske ett tema kopplat till det. Det vill säga att det är vikingar eller någonting. Men det är bara det man har. Då blir ju resan framåt, då måste man ju ta till vissa verktyg och redskap och annat för att ja, men pinpoint eller definiera vad man ska göra i den här ytan. Det kan ju också vara att man har ett syfte eller ett konkret syfte med det man ska ta fram, men kanske inte vet alls inom vilket område eller någonting. Och syftet kan ju vara att man ska skapa någon typ av lärandeplattform kanske. Men man kanske inte har de här ämnena man ska lära ut om ännu. Då kanske man måste liksom bara fokusera på att hitta det först. Alltså vilka områden ska man kunna lära ut på och liksom med vilka tekniker och så vidare. Så det är, utifrån den utgångspunkten man har, så är det viktigt att ställa många varför-frågor till sig själv. Eller att liksom lyfta in oss som leverantör ganska tidigt så att vi kan hjälpa till och komma med vår erfarenhet. Ibland får vi in förfrågningar eller offertförslag där det är väldigt definierat från början vad det är man vill ha som beställare. Liksom, det kanske är en helt klar spec från början. Men där rekommenderar vi nästan alltid att vi ska få lite utrymme att komma med feedback på det. Och att man kanske tar ett steg tillbaka innan man liksom definierar exakt vad det ska bli. För även om inte vi alltid kommer med rätt svar eller ett förslag som gör det man ska utveckla bättre, så är det ofta värt att bara ta det en vända till med någon som är lite utomstående, bara för att eventuellt låsa upp något nytt som man inte har tänkt på själv. Det blir samma sak när vi workshoppar från vårt håll och pratar med någon annan sen, så kommer den personen troligtvis komma med någon input som kan förbättra vår grundtanke. Innehåll är också en punkt som vi har sett är väldigt viktig att tänka på ganska tidigt i en systemutveckling. Speciellt om eller ofta speciellt som museum och annat, då är innehållet det essentiella, det man ska lyfta fram i upplevelsen eller det systemet man ska utveckla. Men ibland så får vi inte innehållet förrän väldigt, väldigt sent i produktutvecklingen. Och då så, vi kanske bara har fått typ, ja men det kommer handla om det här och det kommer vara lite bilder och sånt. Men har man inte sett de faktiska texterna och bilderna eller filmerna ganska tidigt i utvecklingen, så är det inte säkert att de kommer lyftas upp på rätt sätt när man väl har skapat systemet. Så vi föredrar nästan alltid att få ta del av så mycket som möjligt så tidigt som möjligt. Gärna innan man börjar workshop och prototypa, för att verkligen kunna lyfta upp innehållet på bäst sätt. Men som sagt, beroende på vad man har för utgångspunkt, så kommer man ja, men ta sig igenom de här andra stegen på olika sätt och mer eller mindre mycket.
Nästa del är de förutsättningar och begränsningar man har. Och där är som sagt de ganska tydliga och klara. Det är ju budget och tid. Kopplat till det så är det väldigt viktigt att man som leverantör och beställare ser till att man landar i ganska snarlika förväntningar om vad det är man ska utveckla. Så om vi får in en förfrågan att vi ska utveckla något nytt häftsystem med kanske någon projektionsmappning och det ska gå vara interaktivt och ha en viss upplösning och vi har en vecka på oss att göra det här och en budget på 50 000 eller liksom en väldigt liten budget, då kan ju vi ganska tidigt säga att ja, men det kommer inte gå. Och då är det viktigt för oss som leverantör att komma med något konkret motförslag att nej, men det där kommer inte funka på den här tiden eller den här budgeten, eller det skulle krävas så här mycket för att vi ska få det här gjort på den här tiden som ni har sagt. Så det är viktigt att vi som leverantör inte är otydliga med det vad som vi tror går baserat på de önskemålen som beställaren har. Men sen är det ju också viktigt att inte säga nej, men då blir det ingenting. För ofta så kan man ju hitta något annat som man kanske får fram samma budskap eller liksom fånga det syftet som ni hade som utgångspunkt, men det kanske inte blir i exakt den riktningen som beställare hade tänkt från början, utan det går ju att lyfta fram en känsla på ett annat sätt kanske med en annan typ av teknik som kanske ja, men blir mycket enklare och billigare än vad man hade tänkt från början. En annan typ av begränsning eller förutsättning som är ganska viktig att tänka på, åtminstone ibland, det är den miljö och yta man ska befinna sig i. Vi har ju precis varit med och skapat alla digitala upplevelser och interaktiva stationer till den svenska paviljongen i världsutställningen i Dubai nu. Där var ju rätt självklara begränsningar den byggnaden som den svenska paviljongen blev. Och det är bara en massa trädstammar, så det finns ju inga väggar eller någonting. Och i Dubai är det väldigt varmt och det är ju blåsigt och det är ju sand. Och liksom det kom ju, solen lyser in i den här paviljongen, så det var ju väldigt trixigt att kunna skapa digitala lösningar som funkade i den miljön. Så det var ju väldigt mycket tankeverksamhet på hur man placerade de här olika stationerna så att ljuset inte träffade dem direkt. Och vi kunde ju inte jobba med projektorer och sånt alls, för att ja, men den typen av ljus skulle ju inte synas. Så det ofta är ett museum inomhus och då har man inte den typen av begränsningar och förutsättningar. Men det kan ju också vara ljud och annat i den här miljön som kommer påverka vad det är för system man faktiskt vill ta fram. Ska jag svara på frågan som dök upp där? Om jag eller vi har varit med om att avråda en beställare från att genomföra en idéprojekt. Jag tror inte vi har liksom avrådit någon att göra en idéprojekt, men vi har ju kommit med motförslag på, eller bara varit konkret med att vi tror inte att den idén ni har kommer att gå att jämföra rent konkret, och då har vi kommit med ett motförslag på vad som går att göra. Men sen kan ju också att vi har fått förslag, kan ni göra det här med den här budgeten på den här tiden, då har vi kunnat säga nej, men det går inte att göra just det på den tiden, då måste vi göra det här istället, och det kanske inte är det som beställaren vill ha, och då får man ju antingen möts man inte där eller så får man hitta en annan lösning på vad det kan bli. Men i de allra flesta fall tycker jag ändå att vi brukar kunna liksom samarbeta tillsammans för att nå fram till något som fyller det syftet som man som beställare vill ha, som ändå blir en bra upplevelse för de besökare som ska ta del av.
Om vi går in på lite av de verktyg och redskap som vi brukar använda oss av på Spree för att framförallt definiera vad ett system ska bli. Så främst så jobbar vi med workshops i olika former. Och där tycker vi ofta att det är bäst att man inleder någon typ av workshop tillsammans med beställaren så att man kan dela kunskap med varandra, och att beställaren har ju ofta väldigt mycket mer kunskap om det temat eller det innehållet som man ska skapa ett system utifrån. Och den kunskapen, den är väldigt svår för oss som beställare att liksom googla oss fram till. Eller liksom, om ni skickar en brief så kan vi läsa oss till det lite grann, men det blir aldrig riktigt samma sak som att ni sitter med och workshoppar tillsammans med oss så att vi kan liksom tänka lite mer konkret på hur ska det här genomföras tekniskt, liksom vad kan man göra. Och menar den biten är väldigt svår kanske som beställare, speciellt om man inte har gjort den här typen av system tidigare, att veta vad går att göra. Liksom. Man kanske vill göra någon häftig interaktiv geststyrd grej, men har man aldrig gjort det förut så jag skulle i alla fall inte veta hur man går tillväga eller om det ens går att göra. Så vi brukar ofta föreslå det att vi har en workshop tillsammans där vi bygger vidare på de grundkoncept som man som beställare har. Sen så brukar vi kanske sitta på egen kammare och workshoppa en vända till på de idéer man kommer fram till tillsammans. Och sen möts man upp kanske igen för att landa i någon konkret eller några konkreta idéer baserat på de här workshopsen man haft tidigare. Sen i alla stadier av produktutvecklingen eller systemutvecklingen så kan man jobba med prototyper. Och man ska använda prototyper just för att definiera eller få fram vad systemet ska bli. Om man ska göra det så tycker jag det är viktigt att man har liksom ett väldigt tydligt syfte med det, för prototyper kan ju ta lite tid att skapa beroende på vad man gör. En prototyp kan ju både vara att man bara gör skisser på papper och sen så har lite, ja men drar i papperna för att liksom simulera funktionalitet i ett system, och det går ju ganska fort. Men om man till exempel vill använda en prototyp för att enas som leverantör och beställare och inom hela det här teamet om vad det är för system man ska komma fram till, så kan det bli jättebra om man liksom baserar på de workshopsen man har gjort att lägga någon dag på att skapa lite mer grafiskt tydliga wireframes eller prototyper så att man i alla fall har något konkret att titta på tillsammans och prata om. För ibland kan jag känna att när man jobbar med workshops så det är en väldigt tankeverksamhet och när man jobbar med det så formar jag en bild i mitt huvud av vad det här systemet ska bli eller vad den här idén är för någonting. Det betyder ju dock inte att även om du och jag pratar om det här och jag tror att du tänker samma sak som jag, så kanske du har en helt annan bild i ditt huvud. Och då kanske man måste ha något att se på tillsammans för att kunna liksom komma fram till att vi tänker på samma sak, eller oj nej, det där var inte alls det jag föreställde mig. Så där kan det vara väldigt bra att ta fram någon typ av prototyp så att man har något gemensamt att titta på. Sen kan man ju även, om man verkligen har som utgångspunkt bara en idé eller ett tema, då kan det vara bra att utföra någon typ av undersökning på de besökarna man har i museet kanske. Liksom vad de tycker vore kul att se på det här temat. Eller liksom vad kan man göra med den här ytan? Det kanske är bra att vidga sina vyer lite och fråga folk. Christian, ursäkta att jag flickar in här, men vi är 5-6 minuter till. Ja, ja. Men då skyndar jag på lite. Ja. Ja. Sen när man kommer till beställningen då. En offert har väl de flesta sett i någon form.
Men här tycker jag att det viktiga egentligen är att fånga vad scopet är i projektet och att både beställare och leverantör har en gemensam bild av vad det är. För det är när det är dåligt definierat som eventuella tillägg kan dyka upp och därmed skapa ja, men problem eller och problem inom budget och tid och att till eller saker som man som beställare kanske trodde ingick i scopet eller offerten, att det inte faktiskt var definierat och därmed blev ett tillägg som vi inte hade tid eller budget för att implementera. En konkret sån sak är ofta att i slutet av en produktutveckling att man vill komma med, man vill lägga till ljud kanske för att man trodde att det var en del av vad man hade kommit fram till. Men om det aldrig har talats om eller definierats i skrift eller så kommer ju inte vi som leverantör bara lägga till det. Sen är det viktigt att vi som leverantör kanske frågar beställaren, vill ni ha ljud i upplevelsen? Eller ja, nej, så att man har lyft den frågan. Slutgiltigen så blir det någon typ av överlämning av det här systemet som har utvecklats. Ja, då har man ju förmodligen kommit fram till vad man vill ha. Men det här är ändå en del av helheten att tänka om det här systemet ska stå i 2 år på den här utställningen. Så om något går fel, hur hanterar man det? Och då brukar vi rekommendera att ha någon typ av supportavtal eller något. Eller vi har fått lära upp någon på plats så att den vet hur den ska hantera eventuella problem. Det är ju inte en del av själva systemlösningen, men det är en del av att hitta helheten i hur det här ska fungera. Och som sagt, jag tror nog man tar sig igenom alla de här stegen när man ska komma fram till vad man vill ha och när man utvecklar ett system. Sen så sker det ju inte alltid i den här ordningen. Men det kan vara bra att bara reflektera över de stegen innan man börjar från utgångspunkten och när man tar sig vidare att liksom ta ett varv till eller lyfta in leverantören tidigt i processen om man har den tiden och budgeten för det, så att man kan få andra ögon och andras erfarenhet av det området. Några frågor, om det nu finns tid för frågor. Det var stressigt på slutet där. Inga frågor i chatten, men däremot någon som flikar in att det var en väldigt bra beskrivning av processen. Jag tänker den här, det första steget med förutsättningarna, förutsättningsdelen, den utgångspunkten. Ni beskrev det som att där vill ni också gärna komma in i det stadiet. Hur ofta är det att ni kommer in för sent? Att ni kommer in liksom i beställningsläget då? Det är lite 50-50 tycker jag. Men det händer ofta det att det kanske vi känner att det vi skulle gärna velat vara med tidigare. Mm. Sen så under när vi börjar utveckla så kanske vi har kommunikation med beställaren och kommer med förslag. Och ibland så finns det inte tid eller utrymme för att implementera våra förslag och då blir det ju vad det blir. Men vi uppskattar alltid att få liksom vara med ganska tidigt i processen så att vi kan komma med